Hej och välkomna till en ny video på Fotbollssnack. Sverige har precis vunnit med 1-0 mot Sydkorea. En otroligt viktig seger för att Sverige ska kunna ta sig vidare från den här gruppen. Och stor hjälte blev Andreas Granqvist som satte dit den där straffen efter ett VAR-beslut. Alltså, domaren valde att inte döma straff i första skedet, men sen så påkallade de det här VAR-systemet och VAR-domarna sa sitt och de beslutade att detta var en straff. Stigade upp gjorde Andreas Granqvist, som är uttalad första straffskytt i det här laget. Och han såg kanske lite nervös ut när han skulle slå straffen, men det var ju verkligen en klockren straff. Och målvakten i Sydkorea, som annars gjorde en väldigt bra match, hade inte en chans, hade gått fel håll. Och Andreas Granqvist gjorde det enda målet i den här matchen som blev helt avgörande för att Sverige skulle få en väldigt viktig och bra start på den här turneringen. Förhoppningarna innan matchen på det svenska laget och den här matchen kanske inte var så stora nu när man sett träningsmatcherna innan mot Peru och Danmark, där Sverige alltså inte gjort ett enda mål. Det som varit positivt för de här matcherna har ju dock varit att de hållit nollan, något som de även lyckades göra mot Sydkorea. Och det var otroligt viktigt, eftersom de bara gjorde ett mål så blev det ändå 3 poäng, en seger. Och väldigt viktigt att de lyckades göra mål. Det såg länge ut som att Sverige aldrig skulle få hål på Sydkorea, där Marcus Berg missade ett väldigt bra läge i början av matchen, där jag tycker Ola Toivonen gjorde det smart och fick fram det till Berg, som kanske var lite chockad och lite omtumlad av situationen och missade alltså det här väldigt bra läget. Sen tycker jag Sverige även var väldigt starka på fasta situationer. Om ni inte visste det så har Sveriges VMs längsta trupp, så det här är något som Sverige borde kunna utnyttja, speciellt mot ett lag som Sydkorea som kanske har inte lägre medellängd och kortare spelare och även kortare målvakt. Och jag tyckte Sverige hade några bra hörnor, vissa frisparkssituationer i ett läge där Ola Toivonen nickade bra skarp nick, men målvakten stod rätt och räddade. Och även några hörnsituationer där det blev farligt. Om Sverige kan utnyttja det här bättre längre in i turneringen, tror jag att det här kan bli ett väldigt farligt vapen för Sverige, för de har väldigt långa spelare. Framförallt nu när Pontus Jansson kom in i laget. För som ni såg så var Victor Nilsson Lindelöf sjuk och det började spridas oro om att kanske skulle det här inte gå vägen för Sverige ändå. De som ändå hade hoppet in för Sverige. Och sen när man ser att Lindelöf, den största stjärnan rent sett internationellt perspektiv, de spelar för Manchester United, är sjuk och missar den här matchen. Och hans starka kvaliteter bredvid Granqvist, där han ger upp för Granqvist brist på snabbhet. Så han är otroligt viktig där bredvid Granqvist. Men vi såg även Pontus Jansson, vilken duktig mittback han är, och att han gjorde det lika väl bra som Nilsson Lindelöf gjort. Och Pontus Jansson ska ha en stor eloge, för han är en spelare jag vill hylla extra mycket efter den här matchen. Han var kanske inte mentalt redo på att starta den här matchen, men blir alltså inskickad då Nilsson Lindelöf är sjuk. Och kommer in och gör det otroligt bra och är i mitt tycke en av de bästa spelarna på planen för Sverige idag. Då har många gånger räddat Sverige. Något läge där Granqvist hade lite problem och sydkoreanska spelaren kom runt han på kanten. Men då var Pontus Jansson där, täckte upp inte bara en gång utan ett flertal antal gånger. Och jag tyckte att det samarbetet mellan Jansson och Granqvist såg bra ut. Och de kontrollerade den sydkoreanska anfallaren, som alltså var 1,97 meter lång. Så han kontrollerade dem också väldigt väl. Samarbetet mellan Jansson och Granqvist såg väldigt bra ut och de såg helt enkelt bekväma ut med varandra. Förutom Pontus Jansson skulle ju även Granqvist ha eloge. Han gjorde ju en väldigt bra match. Då han gjorde, vissa gånger gjorde han ett misstag, men det var för att han vågade också. Vi såg i matchinledningen när han vågade gå upp. Han väggspelade med Berg och kom nästan till ett väldigt bra läge. Och det här är väldigt viktigt, att ha modet och att han som lagkapten sätter ett exempel på att det är så här vi ska anfalla. Våga ta oss fram. Och det tycker jag Andreas Granqvist gjorde väldigt bra som kapten. Och kanske spred ett visst mod i det här laget och en viss, som utgav en viss energi också. Så Andreas Granqvist gjorde en väldigt bra match. Han gjorde några misstag ibland, men då han är väldigt bra med sin rutin så avfärdar han de här lägena, de här kontringarna som Sydkorea annars är väldigt bra på. Någon gång när han klev in med kroppen mot Son där och stoppa en kontring utan att ens ta på sig ett kort, som var väldigt rutinerat gjort av honom. Så Granqvist, otroligt viktig spelare, och vi såg över hans lugn när han satte dit straffen. Så otroligt viktig spelare, Granqvist och Jansson tycker jag.
bidrog väldigt mycket till att Sverige vinner matchen med 1-0. Där de både bidrog till målet men även bidrog till nollan där bak då. Där de håller nollan tillsammans med Robin Olsen och resterande av backlinjen Lustig. Och framförallt Augustin som tycker jag, som även han såg väldigt stabil tycker jag. När han väl gick fram så såg vi hans styrka. Någon gång han lätt tog bort Son där i anfallsspelet och även försvarsspelet stängde sin kant. Det var inte många gånger Son kom runt där. Så Augustin som helt klart förtjänar cred efter den här matchen. Men även Lustig som gör en bra match. Jag tycker även Sebastian Larsson var väldigt viktig idag för Sverige då han tog många löpmeter. Och kanske är den här länken mellan anfallsspelet och försvarsspelet. Han håller mycket boll och han löper väldigt mycket. Sebastian Larsson var otroligt viktig för Sverige idag. Jag tycker han gör en väldigt bra match. Till slut ser vi att han kanske inte orkar mer eller om det är någon vad som har brustit eller något. Hoppas att det inte är för allvarligt. För han är väldigt viktig för Sveriges landslag. Och jag tror att han är lite av en favoritspelare för Jenny Andersson då han som sagt underkastar sig laget som så många spelare gör i detta Jenny Andersson präglade landslag. Men vem tyckte ni var bäst? Ni kan rösta här uppe också vem ni tycker var bäst. Jag ger er, om det är fem, jag tror man bara kan lägga fem spelare eller fem val helt enkelt så ni får rösta mellan dem. Men ni kan annars kommentera på någon annan som ni tyckte förtjänar cred efter den matchen. Men man ska också poängtera det att Sverige gör ju ingen så här jättebra match utan det är ju en stabil genomförd insats och en helt enkelt bra genomförd match. Klart godkänt. 3 poäng, precis vad Sverige behövde. Men det är ändå bara 1-0 och vissa gånger så såg det oroligt ut när Sydkorea på slutet pressade på. Och som ni såg innan jag och Alexander tippar Sveriges gruppspelsmatcher så sa ju jag 1-0. Jag kommer inte ihåg, jag tror Alexander kanske gjorde det också. Att det skulle bli en ganska tight match. Och inte konstigt med det, att det är inte såklart nerver i sån här första match. Det är anspänning och det var ju första VM:et för alla de här spelarna tror jag i den här truppen. Tror jag faktiskt att det var första gången för alla och även för Jenny Andersson så såklart det är annorlunda men väldigt viktigt med 3 poäng med tanke på matchen igår mellan Tyskland och Mexiko där Mexiko på något sätt visade sig vara starkare än Tyskland och tog alltså hem 3 poäng där. Och nu ligger ju verkligen pressen på Tyskland inför matchen mellan Sverige och Tyskland där om Sverige vinner så är Tyskland med största sannolikhet ute i turneringen och om Sverige vinner mot Tyskland med största sannolikhet är de vidare. Så Mexikos vinst mot Tyskland har ju verkligen ändrat på saker och ting i den här gruppen och nu ligger ju såklart pressen på Tyskland och de kanske är lite oroliga efter de såg den här matchen Sverige-Sydkorea. Sverige ändå gav ett stabilt intryck med Pontus Jansson, med Granqvist som mittbackspar. Får se nu hur Jan Andersson tänker om Nils och Lidlöf får komma tillbaka i startelvan nu när han blir frisk. Om man hinner bli frisk nästa match eller om Pontus Jansson som ändå gjorde det väldigt bra får kvar startplatsen. För det är lite känsligt där när man ändrar i backlinjen men samtidigt så känner ju Granqvist och Nils och Lidlöf varandra väldigt bra så ska det väl inte vara så stora problem egentligen. Men vad tycker ni om den här matchen? Sverige vinner alltså med 1-0. En otroligt viktig seger för Sverige. Och med tanke på de tidigare premiärerna i tidigare mästerskap. Där bland annat Ukraina och Irland varit svåra motståndare för Sverige. Där de på pappret varit svagare laget i gruppen. Precis som Sydkorea har varit i år. Men nu Sverige lyckades ta 3 poäng. Och skapa sig väldigt bra förutsättningar för att på längre sikt ta sig längre i den här turneringen. Så vad tycker ni om den här matchen? Vad tycker ni om Sveriges prestation? Är det någon spelare ni vill nämna extra mycket? Nämn dem i kommentarerna. Är det någon spelare ni kanske tycker borde få chansen som inte fick det? Låt oss veta i kommentarerna. Emil Forsberg måste komma upp på högre nivå för att Sverige ska kunna klå Tyskland eller ta ett lika resultat där. För det kan behövas nu med tanke på Mexikos framfart i den här gruppen. Så lämna era funderingar i kommentarsfältet. Lämna en gilla-markering på den här videon. Och så vill jag bara nämna spelbloggare.se. Om ni vill ha de bästa tipsen om alla matcher. Om olika odds. De bästa oddsen ni kan hitta. Så kan ni hitta dem i beskrivningen såklart. Spelbloggare.se. Alltså våran sponsor för VM. Som vi tipsar er enormt mycket om ni är över 18 år. Så glöm inte att kolla in dem. Och som sagt, tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Ses vi i nästa video.